grej han gjorde i Båstad i somras. Nu är det här är olagligt förstås. Mycket olagligt. Jag kan finna det skakigt så här. Nu upp i 300 där. Ja. Där passerar han 336 eller något. Kollega till dig där. Ja, nu vänder han sig om på cykeln. Och gestikulerar dem mot... Är det här vanliga grejer att folk gör såna här saker? Nej, det är inte. Men det har ju blivit en liten kultur där det finns en del som showar på det här viset.